Jaså. Oj då, vi ska akta oss heller. Okej. Då är ett dragkast där, hör du. Toppen. Den här fisken har jag fått upp. Och Frideborg får döda den. Skräckfilm. Frideborg. Vad det bjuder på en jättefin sommarupplevelse för mig. Den här dagen kommer jag aldrig att glömma. Det här är min vardag. Du ska ha stort tack. Jag hoppas du har haft roligt. Ja, jag har det. Det börjar bli jobbigt att ta lös alla fiskar hon får hela tiden. Du är så snäll du. Men det var fint. Det här är mört. För den är för slö. Jag kan slå vad om att det är mört. Jag känner igen hur mörten. Ser du vad stora mörtar vi har? Ja. Far iväg. Jag gissar att den är så fin. Sådär, ja. Är det en stock eller är det ett sjödjur? Det är någon stockjäkel där. Mm. Och det är väl typiskt att jag ska se till det. Men hur mycket tror du sitter fast? Det finns många, många. Ja, hur känns det nu? Ja. Hur gick det här till? Ja, jag plockar blåbär. Tror du att du kommer dig upp så ja, därifrån? Ja, jag tror det. Tycker du jag ska... Det var rätt skönt att ligga. Mig! Vill du ha min hand? Nej. Du kan ju ta... Jävla blåbär. Aj, jag dör! Vet du, förra gången vi var i skogen, det är det här balansen. Det är så här jag gör. Vad fan gjorde vi i skogen? Hemma på i stugan. Så kommer jag fara. Jag hade gjort en orientering åt ungarna med den här frågesporten. Ja. Så säger de. Så kommer jag springande. Nu far vi tillbaka till det och så snubblar jag på en gren. Och flög på axeln. Och då sa min dotter bara storskratt. Mamma, du gjorde en saltomortal. Det är det här de menar.